Okej. Då så. Hej allesammans. Robert Kargel heter jag och trevligt att få komma hit till KSAK, även om det är hemifrån mitt arbetsrum och ni sitter där ni gör. Det är ju de tider de är, så då får man göra så här. Jag tänkte prata här ikväll om piratjakten utanför Somalia som jag var med om för några år sedan. Och jag tänkte att vi börjar med en höstkväll så här när det är regn och rusk ute, så får vi slå på lite sol och värme genom att ge oss av hit. Den här bilden togs mitt i Indiska oceanen. Den dagen den här bilden togs var det 45 grader i skuggan. Det är en varm dag på jobbet. Och på den här platsen, den här bilden är tagen, så avståndet till närmaste land är mer än 100 mil. Alltså nästan lika långt till närmaste land som hela Sverige långt. Och om man får för sig att springa ombord på det här fartyget som heter HMS Karlskrona, och det är faktiskt jag som springer på bilden här, så ett varv runt fartyget är 160 meter. Om man då av någon anledning får för sig att springa milen, vilket jag har gjort lite för många gånger ombord på Karlskrona kan jag säga. Så den som är snabb på huvudräkning, hur många varv måste man springa runt Karlskrona för att det ska bli en mil? Alltså 10 000 dividerat på 160. För många, tänker kanske någon. Det är exakt 62,5 varv. Man kan göra så när man tar en sån där löprunda som är ganska enformigt, att man byter håll, man byter riktning mitt i. Men utsikten är ungefär densamma åt bägge håll. Jag har också provat en gräslig massa gånger. Jaha, hur kommer det sig att en grabb från Örebro hamnar mitt i Indiska oceanen, och vad kan man lära sig av det? Och det är det som jag tänkte prata om här ikväll. Och min bakgrund då är, jag har ju jobbat i Försvarsmakten hela mitt liv. Jag är överstelöjtnant där i reserven numera, så kallad flygingenjör. Vilket ju då innebär att jag gick på KTH och läste in en civilingenjörsexamen innan jag påbörjade flygutbildningen i flygvapnet. Där jag flög flygplan några år, men sen på 90-talet så bytte jag från flygplan till helikoptrar. När marinflyget, som då hade sina egna helikoptrar, behövde just en flygingenjör. Så då skiftade jag över dit och började flyga helikoptrar. Och med den här helikoptern, helikopter 4, Vertol C46, så har jag, när jag har flugit en del, gjort allt möjligt. Jagat ubåtar, eller om det var minkar som vi jagade. Det råder ju fortfarande delade meningar om det där. Jag har släckt stora skogsbränder, likt de där som rasade i Sverige för ett par år sedan. Jag har räddat människor. Men det som jag ska prata om här ikväll är en helt annan och lite annorlunda tid i mitt flygarliv. Och den tar sin början i den här delen av världen. Och ni ser var vi är någonstans. I mitten har vi Afrikas horn, och sen upp till vänster ser vi Adenviken, eller in till vänster Adenviken, som sen mynnar ut i Röda havet som går upp till Egypten och Suezkanalen. Och till höger Indiska oceanen, eller början på i alla fall. Ni ser alla dessa gröna prickar på den här bilden. Det här är en ögonblicksbild över fartygstrafiken i området. Ta in det några sekunder. Den är alltså enorm. Och en grön prick på den här bilden, det är inte någon liten fiskeskuta eller segelbåt, utan en grön prick på den här bilden representerar ett stort containerfartyg eller en enorm supertanker. 90% av Europas handel med Asien går med fartyg här igenom. 90%. Fatta vad det innebär. Era datorer, era barns leksaker. Hur många av er kör inte en asiatisk bil gått med fartyg här igenom? Vi har ju alla under de sista 10-15 åren kommit att förhålla oss till den nya globala världsordningen. Digitaliseringen som alla nära nog har blivit besatta av, och inte minst i dessa tider av corona. Det faktum att vi i vår mobiltelefon kan läsa e-mail från jobbet och tidningar från världens alla hörn, gör det mesta av våra bankaffärer. Det där ser vi ju som ettor och nollor på internet, för internet har blivit vår tids, vår världs nervsystem. Men om det är någonstans på planeten som världsekonomin är orta, dess kroppspulsåder, det största flöde av varor synligt någonstans, så är det precis det som ni ser här. Det här är världsekonomins aorta som går genom Indiska oceanen upp genom Röda havet. Alla våra liv,
i den här delen av världen, oavsett om vi är medvetna om det eller ej, är helt beroende av att det här flödet fortgår. Men om ni tittar lite närmare på bilden kring Afrikas horn, så det landet som ligger där ute med Afrikas horn är ju Somalia, och som ni ser, det är som om gigantiska magneter hade tryckt ut fartygen i havet. Ingen jäkel vågar sig nära av den somaliska kusten, och skälet till det är ju, som de flesta känner till, de somaliska piraterna. Och bakgrunden till det som har skett i Somalia är att för ungefär 25 år sedan så allt det som vi förknippar med ett fungerande samhälle, allt som gör med infrastruktur, rättsväsende, sjukvårdsväsende, utbildningsväsende, allt det upphörde att existera och ersattes av inbördeskrig, missväxt, massvält. Och ur det här kaoset, ur den här anarkin i ordets absolut sämsta bemärkelse. Så någonstans runt millennieskiftet, vi kan kalla dem för opportunister, de här männen som vi ser på en av bilderna här. När de tittade in mot land och kände att här finns det inget mer för oss att ta. Men när de såg sig om över axeln ut över havet, såg de världens guld flyta förbi. Och så började de kapa fartyg, ett och annat här och där, krävde lösensummen för att släppa dem igen. Men den här verksamheten var inte så omfattande att vi egentligen tog notis om den på våra breddgrader. Utan var först för några år sedan när det här fullständigt exploderade som vi började höra talas om det. Det kunde vara något fartyg med någon särskilt känslig last som de pratade om på nyheterna, eller med någon slags koppling till Sverige. Men det vi kanske inte hade fullt klart för oss var att vid varje givet tillfälle, vid varje dag på året, så satt mellan 20 och 40 av de här fartygen kapade med den somaliska kusten. Men så mycket som 600-800 människor, mest sjömän men också andra, som satt gisslan under fruktansvärda omständigheter. Skenavrättningar och tortyr dagligen förekommande. Och i snitt sitter en fartygsbesättning i gisslan i 6 månader. En del betydligt längre. Strax före jul här om året släpptes en fartygsbesättning som har suttit i gisslan i 4 år. Om man har en sån påverkan på världsekonomins största flöde, ja då har hela världen inte någon problem på halsen. Men dessutom då, så till följd av situationen i Somalia, så är det mellan 3 och 4 miljoner människor som hela tiden lever precis på gränsen till massvält. Så för att de ska klara sig, för att de ens ska ha en chans till liv, så finns det någonting som kallas för World Food Program, som alla säkert har talats om. De får ju årets fredspris, Nobels fredspris. World Food Program skeppar mat och mediciner från hamnar i huvudsak i Kenya, landet söder om Somalia, in till Somalia för att hålla befolkningen i liv. Men vad tror ni att piraterna gör med matsändningarna? Och de kapar dem. Och om inte piraterna kapar dem, så finns det en terrororganisation som ni kanske har talat om. Al-Shabaab. Al-Shabaab är en del av Al-Qaida och de kan inte tolerera någon form av västländskt inflytande i Somalia. Och dit räknar de konstigt nog även de här matsändningarna. För även om det är afrikanska fartyg med afrikanska besättningar, så är det vi i västvärlden som har försett dem med maten och medicinerna. Och det kan Al-Shabaab inte acceptera. Så när de här fartygen närmar sig land, så uppstår det rent bisarra situationer. Det de ser om nödlidande från fartygen, och det är många som står där i land och väntar, det är 4 miljoner människor som inte har något att äta. Och man har allt ombord på fartygen som kan lösa det här. Man har maten, man har medicinerna. Men så fort fartygen närmar sig land, så anfaller Al-Shabaab, skjuter sönder fartygen och avrättar besättningarna på de mest groteska sätt som man kan tänka sig. Och till sist så har världssamfundet ifrån. Det här kan inte få fortgå, dels på grund av den humanitära situationen i Somalia, men inte minst också på påverkan på världsekonomins största flöde. Så då drog man igång det som kallas för Operation Atalanta, nämligen att skicka ner stora flottstyrkor för att bekämpa piraterna och eskortera med nödsändningar i land. Och när man väl har nått en punkt var så här illa, så måste det ju snabbt ske en förändring till det bättre. Och inledningsvis var det där en politisk process där vårt lands ledning, då Bildt och Reinfeldt om ni vill, mötte ledarna för de övriga länderna i västvärlden för att reda ut vem ska jag vara, på vilket sätt ska vi få ordning på det här. Och rätt snart så kom det en fråga från regeringen i Sverige till Försvarsmakten. Vad kan ni skicka? Vad kan ni för oss med kort varsel? Och det känner ju alla till, att det pågår en ganska intensiv debatt i Sverige just om statusen på den svenska försvarsmakten. Vad är det egentligen som återstår efter mer än 20 års neddragningar? Och det där kan man ju sammanfatta på lite olika sätt. Ett är att säga att ja, det finns inte så där oerhört mycket att ta av längre. Punkt. Och om det är några som har haft en ganska tuff resa, så är det ju faktiskt svenska flottan, som inte längre har några stora fartyg som kan korsa de stora världshaven.
slå inom sydvästmonsunen vecka ut och vecka in och lösa ett jobb. Vi har inget sånt längre. Det som finns kvar, det är några småbåtar som man kan åka omkring med Stockholms skärgård. Skulle Östersjön ligga helt stilla en sommardag så kan man våga sig över till Gotland. Det är nästan så det är. Med ett litet undantag då. HMS Karlskrona, ett gammalt skolfartyg, säkert många av er som har hört talas om. Hon är lite drygt 100 meter lång. Det är ingenting i sådana här sammanhang. Men det är tillräckligt stort för att ges ut på ett hav med. Hon fanns. Men till följd av budgetnedskärningar och kanske inte minst hennes ålder. Hon var nästan 30 år gammal vid det här tillfället. Så hon låg i malpåse. Hon låg och rostade i väntan på att gå upp och inte skrot. Hon såg nästan rent förfärlig ut. Men precis innan man skulle så att säga sätta skärbrännarna i henne och bara göra småflis av allt, så var det någon som sa att vänta lite. Vi skulle ju kunna ta Karlskrona i malpåse. Och ni vet sån här 556, när avrostningsspray. Vi sprutar lite 556 på den förliga kanonen, så kanske vi kan få den att börja röra på sig och skjuta i rätt riktning så att det plaskar åt något håll i alla fall. Vi gör samma sak med maskineriet så att propellerna går framåt. Tankarna är full med brännolja, tvingar hon ombord någon slags besättning och så skickar vi ner det här rostiga härket, så gör vi någonting. Så viftar vi med vår svenska flagga, vi är med. Men vi får liksom hålla oss någonstans långt bortanför horisonten i väntan på att de stora nationerna med de verkliga resurserna liksom löser problemet, medan vi själva slår några åttor i Indiska oceanen i väntan på slutrapporten och hoppas att det sist på någon sida i vanlig ordning ska stå lite finstilt att jo då, Sverige var också med. Det var tanken. Så Försvarsmakten skrev ihop lite underlag på det här, skickade upp till regeringen. Men då slumpade det sig så att det här året så var Sverige ordförande i EU. Och för att göra ett hastigt intryck i Bryssel så bestämde man sig för inte bara att delta utan att leda hela insatsen. Alltså ett enormt åtagande. Jag tror att många av er har hört talas om att Sverige var med och jagade pirater, men jag tror inte att så många av er kanske har reflekterat över det faktum att Sverige faktiskt ledde den största flottstyrka som Europa dragit samman sedan andra världskriget. Det är ett enormt åtagande. Och för att klara av att lösa ut det där, så det första som skedde när det här politiska beslutet var fattat, det var att skicka Karlskrona in i torrdocka. För hon var ju inte alls i något skick att kunna lösa något sånt här. Att ha en stor internationell stab ombord på sig som löste verksamhet i ett område stort som hela Europa via satelliter. Så den här rostiga gamla madammen, hon behövde inte bara renoveras, hon behövde transformeras. Hon behövde förvandlas till, ja, vad ska vi kalla det för, ett intergalaktiskt ledningsfartyg. Alltså någonting som Darth Vader hade varit stolt över. Så ett jättejobb som drog igång och det jobbades dag och natt. Nu är vi någonstans i oktober-november, ungefär så här års. Den här fartygsstyrkan skulle gå in i insatsen i februari. Och för sån här typ av verksamhet så är det ganska korta tidsförhållanden. Och då fungerar det som så i Europa att när EU skrivs ut på de stora världshaven med örlogsfartyg, så de som har sista ordet i det där, det är en grupp brittiska amiraler. Och det finns ganska goda skäl för det. Och vartefter de här amiralerna läste igenom de här underlagen som de nu matades med från Stockholm, så till sist så sa man att vänta, det här ser ju faktiskt inte så tokigt ut. Det kan vara så att Sverige reder ut att leda alla oss andra i det här. Men innan vi godkänner det här, innan vi sätter vår seal of approval på det här, så har vi ett motkrav, sa de här brittiska amiralerna. Det är att Sverige skickar en helikopterenhet också. Så Försvarsmakten fick ett samtal från regeringen där de sa att ja, ni måste skicka en helikopterenhet också. Och nu var det liksom bara 4 månader kvar. Och då är frågan, fanns något problem med att skicka en svensk helikopterenhet från Sverige ner till Indiska oceanen efter 20 års neddragning av verksamheten? Och det fanns ett ganska stort problem förknippat med det. För den plats som vi befann oss på i Försvarsmaktens helikopterflottilj vid det här tillfället var inte så där oerhört positiv. Och jag har tagit med mig några tidningsurklipp från den tiden som var. Och vi behöver inte gå igenom det här i detalj för att man ska förstå att det är en verksamhet som inte riktigt går som det var tänkt. Man kan också säga så här att det är en organisation som jag har tillhört i stort sett hela mitt vuxna liv. Vi har alldeles för ofta, av helt fel skäl, varit på första sidorna på de största tidningarna. Och det som hände oss var att någonstans vid just millennieskiftet så insåg vi att alla de här helikopterna som vi hade i Försvarsmakten, vi hade lite drygt 100 stycken, det är ganska mycket för ett litet land som Sverige. De var gammalmodiga, de var obsoleta.
Den helikoptern som jag visade en bild på ganska tidigt, helikopter 4, Vertolen och så vidare. Även om det är en fantastisk helikopter så det är en 50-talsprodukt. Och man kan ägna sig åt sån där verksamhet av nostalgiska skäl, ungefär som man kör ånglok på en museijärnväg. Men det är svårt att få ett jobb gjort och det är nära nog omöjligt att följa med sin samtid. Så vi var tvungna att göra en plan för att skrota de gamla helikoptrarna och sen så beställde vi nya för tiotals miljarder. Men när vi kom till den här dagen och skrotat ut alla de gamla helikoptrarna och så skulle vi få alla de här nya, så kom det inte så många nya helikoptrar. För de försenades av ekonomiska, tekniska och inte minst av politiska skäl. Så vi gick alltså från en gammalmodig organisation som i och för sig kunde få ett jobb gjort till att plötsligt ha ingenting. Och det kan ni ju tänka er att ni kommer till jobbet en dag och där finns det en stol att sitta på, and that's it. Och vad det skulle göra med era respektive verksamheter. Och vad det gör med en sån här verksamhet, där vi ständigt måste träna och öva på det som vi förväntas vara duktiga på. Och kan man inte göra det, då börjar man falla. Och vi började falla i alla aspekter av verksamhet. Jag skulle vilja påstå att oavsett hur man väljer att värdera en organisation, så började vi bli ganska kassa på det mesta. Vi var på väg rätt ner i källargolvet och vi förlorade något så pass viktigt som vårt självförtroende. För vi insåg att vi hade upphört att vara relevanta. Vi var inte längre relevanta inför våra beställare, politikerna, som naturligtvis satte alla förutsättningar, inte minst vår budget. Vi hade upphört att vara relevanta inför den svenska allmänheten. Vi var inte ens relevanta inför oss själva. När jag såg mig själv i spegeln så var det inte någon med ett viktigt jobb som tittade tillbaka på mig. Och dessutom, med de få helikoptrar vi trots allt hade kvar, så havererade vi en gräslig massa som ni säkert kommer ihåg. Vi var ungefär 100 piloter i Försvarsmakten som kunde ta en helikopter och flyga ut i svarta natten. Under bara några år så var jag med och begravde 16 av mina kollegor. 16 av 100. Jag vet inte hur många gånger jag har suttit i en kyrka och sett mina vänners barn gå efter en kista med frågande blickar. Och samtidigt som man sörjer en kollega, rent utav en nära vän, så snurrar tanken i huvudet på om det är jag som ska ligga där nästa gång. Och när vi var längst ner i det här källarhålet av allt, då kom det här uppdraget. Och där får man nog säga att flyga helikoptrar från fartyg i sydvästmonsunen är inte bara bland det absolut svåraste man kan göra med flygetyg och helikoptrar, utan faktiskt också bland det absolut farligaste. Och här kommer jag så att säga in i historien, för vid det här tillfället så var jag chef över en helikopterdivision i Linköping och mitt lilla gäng var lite privilegierat. Vi hade fått några av de här nya helikopter 15 som de hette, som just hade levererats. Vi hade varit igång och flugit lite grann. Jag blev uppkallad till högkvarteret i Stockholm. Jag hade inte alls den bakgrund som ni har nu. Jag hade hört talas om somaliska pirater. Jag visste ingenting om de svenska politiska åtaganden. Och så fort som jag kom upp till högkvarteret så möttes jag av en fråga som löd ungefär så här: Robert, är detta möjligt med ditt gäng? Men när jag kom till slutet av den där meningen så fanns det inte så mycket av ett frågetecken där som det fanns ett utropstecken. Och det blev liksom snabbt uppenbart att Sverige någon månad hade målat in sitt politiskt hörn, som Bildt och Reinfeldt inte var så intresserade av att kliva ur, så var bara för oss att börja jobba. Så att jag åkte tillbaka med tåget till min helikopterdivision och det blev liksom dags att suga i. Vi hade 4 månader på oss att förbereda oss. Och naturligtvis så kunde vi göra listor med hundratals grejer som vi behövde fixa och ordna. Men det var begränsad tid och begränsad tid gör att då får man ägna sig åt ett begränsat antal saker och förbereda sig. Och snarare än att fokusera på allt som var omöjligt, för det var det mycket som man kunde se för sig, så istället så identifierade vi några saker som vi såg som absolut nödvändiga att få till för att vi skulle lyckas med det här. Och för att komma in på det så visar jag ja, det är faktiskt ett sjökort över Adenviken. Vårt operationsområde skulle ju vara Adenviken och halva Indiska oceanen, alltså ett område stort som hela Europa faktiskt. Men nu visar jag bara Adenviken, för Adenviken är ungefär lika stor som Östersjön. Om jag säger Östersjön till er, då får ni en tydlig bild av hur det ser ut. Storleken, geografin, ligger lite länder, ibland i kustlinjen rak, ibland är det lite öar. Östersjön och Adenviken har flera gemensamma nämnare, storleken än. Men så finns det också några faktorer som skiljer sig åt. Om jag i mitt dagliga jobb hemma i Försvarsmakten flyger över Östersjön, vilket jag har gjort hundratals gånger, som det skulle hända någonting, det blir dåligt väder, ett tekniskt problem eller vad det nu kan vara, då finns det liksom alltid någonstans och landa. Kan jag inte landa hemma i Sverige, då när jag är på väg mot Stockholm så kan jag gå ut och gå hela vägen bort till Finland. Är jag längre söderöver kan jag gå ut till Öland eller Gotland. Är jag riktigt långt ut i Östersjön när jag får någon form av problem kan jag gå ner till Tyskland. Det finns alltid någonstans att landa om man sitter i en helikopter över Östersjön, även i riktigt tajta lägen.
Men vad säger ni? Om man sitter i en militärhelikopter över Adenviken, är det då en bra idé att landa i Somalia? Nej, det är det naturligtvis inte. Det kan inverka menligt på hälsan. Eller rent ut sagt, även om vi måste flyga över somaliskt territorium inklusive öarna, så att hamna och landa i Somalia, det får inte ske. Tänk inte tanken. Ja, men herregud, säger någon, vi måste kunna gå någonstans om det händer någonting. Här sitter våra helikoptrar, blir tekniska fel, vi åker in i dåligt väder, här ska de dessutom skjuta på oss medan vi gör det här. Vi måste kunna gå någonstans om det händer någonting. Kan vi gå till Yemen istället? Gå norrut? Nej, situationen där är lika illa. Så vad är slutsatsen av det här? Och slutsatsen av det här är att om man sitter i en militärhelikopter över Adenviken och så ser man ut som jag, då oavsett vad som händer, verkligen oavsett vad, så antingen laddar man den helikoptern på ett fartyg eller så sätter man den med berått mod rakt ner i havet. För det är de enda två alternativ som är förknippade med någon form av sannolikhet på överlevnad. Och det var ett ganska bryskt uppvaknande för en liten grupp svenska militära piloter som hela sitt liv har blivit matade med att det finns allt någonstans att landa om det händer någonting. Och då inser vi ju snabbt att vi måste behärska att starta och landa på fartyg nästan oavsett omständigheterna. Så att det blir vårt första absolut nödvändiga. Det andra var frågor kring överlevnad. Om jag nu har satt min helikopter med berått mod rakt ner i havet. Och om det går lite sjögång så den där helikoptern den slår runt och vattenfylls ganska fort och börjar sjunka med hög fart ner mot 5000 meters djup. Om jag då sitter där upp och ner fastspänd i en sjunkande helikopter, lyckas ta mig ut, simmar upp, bryter vattenytan med sista luften i mina lungor. Det var bra att jag tog mig ur den där. Eller? Vad borde man ha med sig då? En satellittelefon. Vattentäta satellittelefoner. Finns det ens? Någon måste titta på det. Om vi, vilket Gud må förbjuda, ändå hamnar på backen i Somalia. Då är det nog någonting annat man ska packa i den där ryggsäcken än att varmt och sitta på en termos varm choklad. Vad skulle det kunna vara? Frågor kring överlevnad är helt centrala. Det blir vårt andra så kallat absolut nödvändiga. Det tredje var väder. Ska man vara i ett sånt här område, vara så utsatta som vi skulle vara och få ett jobb gjort, så måste man ha koll på vädret för det påverkar en starkt. Så jobbade vi. Så förberedde vi oss för den här insatsen. Så småningom så gick jag och en liten ledningscell, några personer i mitt förband ombord på Karlskrona och seglade med henne hela vägen ner till Adenviken. Det tog 3 veckor samtidigt som besättningarna hemma förberedde sig och så småningom packade in all utrustning, helikoptrar, personal, allt som behövdes i ett stort ryskt transport, eller om det var ukrainskt. Kommer jag inte riktigt ihåg varifrån det kom. Jag var ju på Karlskrona när det här skedde. Allting lastades i alla fall in i det här transportflygplanet och flögs ner till Djibouti, ett litet land som ligger i innersta av Adenviken. Ett litet land som i princip lever på att ta bra betalt för västländer som har stora militärbaser där. Fransmännen har en stor militärbas och USA har sin enda fasta ordinarie militärbas på hela den afrikanska kontinenten just här nere. Så dit ner flögs förbandet och dit kom Karlskrona och så småningom så seglade Karlskrona in där då i Djibouti och kände oss lite grann som kusinerna från landet. Här kom vi med ett ganska litet fartyg och våra små helikoptrar ner i hörnet där, så ser ni vår helikopter 15. Står till och med en tekniker där och vattnar på henne för att hon ska bli större. Nej, det är för att skölja bort lite ökendamm. Ungefär samtidigt som vi kom ner till Djibouti. Så i hamnen där så låg det flera stora örlogsfartyg som hade varit aktiva i insatsen tidigare. Och på den stora bilden så ser vi när vi är ombord på ett italienskt fartyg som hade varit i området en tid för att utbyta erfarenheter. Som jag sa, här kom vi och kände oss lite så grann som kusinerna från landet. Vi hade i grunden en civil helikopter som har militariserats. Den där kostar i runda slängar kanske 50-60 miljoner. Italienarna hade E-101, helikopter som kostar uppemot en halv miljard. Oerhört sofistikerad radar. De kan bära sjömålsrobotar, torpeder. Var i luften en 6-7 timmar. Det kändes som att vi hade liksom inget riktigt att komma med. Men när vi pratade med italienarna så framkom en lite annan bild av vad som faktiskt var, vad ska vi kalla det för, operativt intressant i området. En sak var det faktum att i följd av att Karlskrona är så litet så var jag under oerhörd press att hålla mitt manskap till så få som möjliga. Jag fick ha 2 tekniker per helikopter.
Italienarna, de ansåg att de behövde 20 tekniker per helikopter. Det är någon som ska utbilda dem, det är någon som ska husera dem. Det är en oerhörd kostnad att bara få det att fungera. Man brukar säga att när ett handelsfartyg nere i Adenviken anfalls av pirater, när de larmar på den internationella frekvensen att nu är piraterna på väg här, så har man ungefär en halvtimme på sig att göra någonting. En halvtimme. Det är enorma avstånd, så det gäller att agera fort. Hur länge tror ni det tar att klargöra en sån här helikopter från det att larmet går, om den står så att säga helt kall tills den är i luften? Ja, det tar ungefär en halvtimme. Vilket ju innebär att i stort sett den där tiden som man hade förloras. Vi kunde faktiskt vara i luften på bara några minuter. Sen är det också så att pirater, det jagar man inte med sjömålsrobotar och torpeder. Utan det jagar man med kulspruta och prickskyttgevär. Och det handlar om små båtar som är oerhört manövrerbara. Den här stora helikoptern som jag visar på bilden här, det är ju kanske lite mer av en flygande lastbil. Och den är liksom inte riktigt lika manövrerbar som vår lilla helikopter 15, som mer eller mindre är en liten italiensk sportbil. Så det som först framstod som någonting som var en oerhörd nackdel till oss visade sig faktiskt vara lite grann av en fördel. Att det är liksom inte det uppenbara som alltid är det avgörande. Hur ser det, alltså småningom så kom vi dit ner då och vi började flyga. Och hur ser det ut när man flyger på en sån här plats? Jag har tagit med mig en liten film som visar det. Som jag till viss del spelat in där nere. Och här ser ni... Det är från Indiska oceanen, det är ganska dåligt väder. Och i och med att det var så otroligt stora områden så kunde det alltså innebära för oss att vi startade från ett fartyg, flög i flera timmar innan vi kom fram till nästa fartyg. Och när vi kom dit fram, vi kanske bara hade bränsle för 15-20 minuter till. Och ni vet känslan när man sitter i bilen i svarta natten och så bara bränslelampan blinka, känns lite sådär. Tänk er då att sitta en helikopter mitt över Indiska oceanen, ha bränsle för 15-20 minuter till och sitta där och hoppas på att den grekiska fregatten som någon har lovat ska dyka upp för horisonten, att den också gör det ganska snabbt. Det var också så att den enda plats fanns kvalificerad sjukvård på i det här enorma området var just på Karlskrona, där man hade ett litet sjukhus med intensivvårdsavdelning och operationssal. Så vi kunde få ett larm om att folk hade skadats av pirater, flyga flera timmar och så till sist när vi kommer dit där vi behövs så kommer man till en plats som ser ut så här. Och det här är alltså mitt inne i oceanen. Och här måste man landa. Måste landa här för att rädda livet på den som ligger där nere, annars kommer du få blöda. Eller här måste vi landa för att tanka upp, för vi har bara bränsle för 15-20 minuter till. Om jag inte lyckas landa, och dessvärre får man ju bara ett försök, så kommer helikoptern så att säga landa när det blir soppatorsk, och det är liksom ingen bra idé. Så som alla säkert kan förstå, så emellanåt så kan det bli en ganska intressant dag på kontoret. Det är några vi inte har pratat om så mycket som spelar ganska stor roll om man ska jaga pirater. Nämligen piraterna. Om jag säger sjörövare eller pirater, vad är den första association ni får i huvudet om ni är helt ärliga? Jag är medveten om att bilden är ganska bra giveaway. Men vad kommer man typiskt att tänka på? Jo, Pirates of the Caribbean, Pippis pappa, Jocke med kniven. Det är så det är. Det här med pirater är en del av vår kultur och vi har omkring oss på alla möjliga sätt. Och det gör att det ligger an lite grann spelaren i spratt. Jag har varit i Afghanistan också. Om man säger talibaner, då får man helt andra associationer. Men vi skulle ju bara jaga pirater. Det är ju lite spännande. Men så kom vi dit ner och då mötte en helt annan värld. Det här är vår tids pirater. Ta en titt på dem. Det är inte så himla mycket Johnny Depp över de här. Som i Pirates of the Caribbean, utan det är någonting helt annat. När man ser en sån här bild så är det någonting som stannar till. Det är någonting som kärvar till. Svårt att sätta fingret på vad det är, men någonting är. De här människorna, har de någonting att förlora? Nej, de har inget att förlora. Men vet ni vad? De har allt att vinna. Det finns ingen drivkraft, det finns inget incitament hos människan som är starkare än om en grupp människor som inte har något att förlora, men allt att vinna. De här människorna ser på den här bilden, de är villiga att gå ganska långt för att få det de vill. Hur mycket har de gått till skolan? Hur mycket vet de om världen omkring sig? Hur mycket vet de om vår uppfattning om hur en förhandling ska genomföras? Ja, inte mycket kan jag säga. För de har inte fått en chans att gå i skolan. Många av dem är analfabeter. Dessutom är de tungt beväpnade. De har automatkaviner, kalashnikovs, till och med raketgevär. Och tro mig, de är inte ett dugg rädda för att använda dem. Så de här människorna som ni ser på den här bilden
En sak är säker. Hela deras liv har marinerats i våld på ett sätt som vi inte ens kan börja ta till oss. Dessutom så tuggar de katt, som ni kanske känner till. En växt, man tar bladen med färska så tuggar man på dem och så mår man lite bättre. Jag ska dessvärre erkänna att min inställning till katt innan jag åkte hit ner var att jag tänkte att ja, men det är väl ungefär som tuggtobak. Några mitt gäng snusar ner på Afrikas horn, tuggar om katt. What's the big deal? Nu har jag varit i ett antal situationer haft att göra med människor höga på katt, öga mot öga. Och det har varit ganska spänt och jag har en helt annan uppfattning. Det är bra drag i den drogen. Och hur bra cocktail är att blanda desperata människor som är tungt beväpnade och går på centralstimulerande droger om man vill ha rationalitet i deras beteende. Och hur opererar de då? Jo, typiskt så här. 4-5 man i varje små snabba motorbåtar, så kallade skiffar. De jobbar 2 och 2, de anfaller de fartyg de stöter på. De skjuter som 17 för att folk på fartygen ska gå inombords för att gå i skydd. Så att piraterna själva kan åka en till med minst en av båtarna. Och som är utpekat på bilden här så har de långa stegar med sig som de har svetsat kroka på änden. Så de häktar på fartygen, klättrar ombord, tar kontroll så är fartyget kapat. Ofta har de med sig en sån här också, en så kallad whaler. En lite mer långsamtgående båt men som de kan lasta väldigt tungt. Och den fyller de med bränsle, mat, vatten, ammunition. Och med en sån här som moderfartyg och 2 små snabba skiffar så bildar de en så kallad PAG. En Pirate Action Group eller ett Pirate Attack Group. Och en sån här konstellation med båtar, de kan ligga ute i månader. Och täcka in större del av Indiska oceanen. Ni såg ju vilket väder vi flög under. De ligger alltså ute i såna här båtar på ett av världens största hav. Och det säger också någonting om vad de är villiga att riskera. Här är ett exempel på ett fartyg som låg kapat när vi var där nere. Som jag sa tidigare, så varje given dag så var det mellan 40 och 20 fartyg som var kapade. Det här är Samo Dream, en sydkoreansk tankbåt på 400 000 ton. Ja, det är mycket. Är det som en finlandsfärja eller? Om ni någonsin har sett de största amerikanska hangarfartygen. 300 meter långa, 60-80 stridsflygplan. Alltså ett helt svenskt flygvapen på ett fartygsdäck. Plonk. 6 000 människor som jobbar ombord. Ett sånt där fartyg kan väga mellan 150-180 000 ton. Så det här tankfartyget är alltså närmare 3 gånger så stort som det största amerikanska hangarfartyget. Ett enormt fartyg. Och henne tog de när de var fulltankad med råolja. Hur bra kombination tror ni 400 000 ton råolja, raketgivare och katt är generellt sett? De som tog det här fartyget hotade med att ställa till världshistoriens största oljekatastrof om de inte fick det de krävde. Och det var ingen i världen som vågade säga ni törs aldrig. Så det här fartyget är det som har genererat den största lösensumman nere i området. Ja, vad gör då vi för att förhindra det här? Den här bilden tog jag efter ett flygpass som jag flög. Ett flygpass vilket som helst i sammanhanget. Det är kabinen till helikopter 15. Så som det såg ut när vi använde den. Och här ser ni en gräsig massa sjukvårdsutrustning, skyddsutrustning, vapen i förgrunden. I mitten, långt bak, en kulspruta med ett lasersikte. Det vi gör när vi avbryter en piratattack är att vi går emellan piraterna och de handelsfartyg de anfaller. Går emellan med helikoptern och sen med kulsprutan så skjuter man långa serier precis in till relingen på piratbåtarna. Så att piraterna får ett väldigt tydligt budskap på alla språk som finns. Att idag så ska ni nog göra någonting annat. Och det funkar 9 gånger av 10. Alltså att de avbryter sina attacker. Om de ändå försöker fullfölja, då måste man gå närmare in på med helikoptern. Skifta från kulspruta till prickskyttgevär. Och sen skjuter man sönder utombordsmotorerna. Alltså man stoppar dem i vattnet. Det är så man måste jobba. Tycker ni inte att det ser lite rörigt ut i den här kabinen? Jösses, tänker någon. Vet skäms. Så där rörigt kan man ju inte ha i någonting som ska flyga. Det är ju oseriöst. Det finns ett skäl till att det ser så rörigt ut på bilden som det tycks göra. Och det skälet har att göra med faktum att om jag skulle ställa mig på en badrumsvåg framför er som Gud skapar mig så väger jag ungefär 85 kilo. När jag klev upp på Flytech för att flyga ett sånt här pass så vägde jag 115 kilo. Jag hade alltså 30 kilo utrustning bara på kroppen, 30 kilo. Det fanns inte 1 gram av den där utrustningen som jag ville släppa. För den var direkt kopplad till mina chanser att överleva när vi var längst där ute i eventuellt i strid med somaliska pirater. Och det inte riktigt gick som vi hade tänkt oss.
Men om man har 30 kilo utrustning på kroppen, heltäckande klädsel i flera lager och det är 45-50 grader i skuggan, men det finns inte så mycket skugga bakom en plexiglasskärm när man flyger sånt här. Och ofta den rent mentala påfrestningen som det faktiskt innebär. Så det är rent fysiologiskt, rent psykologiskt. Man börjar inte småsvettas utan kroppen öppnar fullständigt upp. Och när man sen landar efter ett sånt här flygpass, då har man inte bara små rosor av svett under var armhålan, utan allting är precis sjöblött. Och då måste man lägga ut så att det börjar torka, samtidigt som det är snabbt greppbart om man får ett nytt larm. Så det som ni ser på den här bilden, det är faktiskt ett ganska genomtänkt pussel. Det är en besättning som har varit ute, har lagt ut all utrustning på ett sånt sätt att den kan torka. Men om man får ett nytt larm så är det greppbart på ett så att man kan få på sig allt i en viss ordning. Samtidigt som man startar upp helikopterns undersystem. Samtidigt som man genomför en inventering så att man ser att allting som man kan behöva där ute också finns med. Så det är det som ni ser på bilden. Så tänkte jag visa lite bilder också från några typiska uppdrag där nere och hur det kan se ut. Det här är typiskt som det ser ut i Somalia, en by i Somalia. Det är så här det ser ut efter 25 år av inbördeskrig och torka och alla möjliga förfärligheter. Det här är en by vilken som helst. Det är från den här miljön alla dessa somalier som vi har här i Sverige kommer. Ni ser, det är ingen infrastruktur, det finns knappt några vägar, det finns ingen ström. Många av husen är rasade, i bakgrunden en moské utan minaret, en oerhört påver tillvaro. Men emellanåt så kan man stöta på en sån här plats. Här finns det pengar. Bara för att det finns pengar betyder inte att det bygger på olagligheter eller piratverksamhet. Men det kan vara en bra indikation på att det kan vara ett gott ställe att leta på. Och det ska ni komma ihåg, när man ska leta efter piratkamper, för det är det vi håller på med just nu. Då måste man tänka till lite grann, för den somaliska kusten är 400 mil lång. Den är alltså lika lång som den amerikanska ostkusten. Det finns ett par ställen att leta på. Och i det här specifika fallet, när vi hittat det här området och börjat leta lite till, så hittar vi till sist det här. Och här ser det lite misstänksamt ut. Det är en massa båtar som förbereds för någonting, och här har vi gått in med helikoptern med vårt kamerasystem. Som vi kan ta bilder på väldigt långt håll, 60 gångers förstoring. Så har vi förstorat bilden här och där ser ni en massa bränsledunkar, stegar. Det här ser lite misstänksamt ut. Går vi lite närmare in på, tar bilder och här håller de på att lasta vapen. Det här är inte ett gäng som ska ut och fiska utan de förbereder sig på ett helt annat fiskafänge. Och då har vi förberett styrkan så tillvida att då kan man lägga ett fartyg utanför, en bit utanför en sån här piratkamp så att de så att säga inte syns från land. Jorden är ju som alla vet rund och gör man lite beräkningar på det där så kan man lägga ett fartyg utanför så att det inte syns från land. Och sen så när piraterna lägger ut för att gå in mot de här stråken med fartyg så väntar istället någonting annat dem. Och här ser ni i det här fallet en holländsk fregatt och deras bordningsstyrka som tar hand om en sån här PAG. Och då kan man fråga sig, vad gör vi med piraterna sen? Jag har ju hört att vi har jagat dem, men vad gör man när man tar dem? Jo, vi gör det här. Och det kan ju se väl drastiskt ut. Men här är två båtar som man har satt eld på. Men det var ju faktiskt tre en sån här PAG. Och det man gör är att man tar allt som har att göra med själva piratverksamheten. Bränslet, vapen, ammunitionen och så vidare. Och sen så sätter man det i två båtar som man sen sänker. För de kan man liksom inte låta flyta omkring. För då blir det en fara för verksamhet, för sjöverksamheten på andra sätt. Och sen trängs piraterna ihop i den tredje båten. Där de får tillräckligt med bränsle för att ta sig tillbaka till Somalia. Och så säger man till dem att nu har ni bara bränsle för att åka till Somalia. Ni kan inte åka någon annanstans. De har alltid med sig egen GPS. Och så säger man, gör aldrig om det här igen. Och så ses vi på måndag igen. För det finns liksom inte riktigt några sätt att lagföra de här. De som har begått riktigt allvarliga brott. Alltså dödat eller skadat människor. De lagförs i västvärlden. Och det finns ett antal somalier då, som sitter dömda för sjöröveri. Och det är första gången på 200 år som sådana domar faller i västvärlden. Och de sitter runt om i Europa och Nordamerika. Men de absolut flesta, de som man stoppar innan de har gjort någonting, de släpps faktiskt igen. För vi vill inte i västvärlden fylla våra fängelser
med somaliska pirater av politiska, etiska och av alla möjliga skäl. Här är en annan viktig bild från vårt uppdrag. Den är tagen i Mombasa i Kenya, strax söder om Somalia, i World Food Programs huvudlager. Ni kommer ihåg all den här maten och medicinen som skulle in till Somalia. Tänk er den största lagerbyggnaden som ni någonsin sett i ditt liv. Stenfört inre gör den dubbelt så stor och fylld med mat. De här säckarna med ris ni ser på den här bilden, det är inte ett sandkorn i Sahara av hur mycket mat det fanns där inne. Vi kom hit ganska tidigt i missionen för ett möte med World Food Program, ett möte som jag inte hade förberett på något särskilt sätt. Det var ett möte bland många. Men jag hade läst en rapport nyligen som sa att nu har situationen i Somalia ytterligt allvarlig. 4 miljoner människor har gått in i massvält och såg inte alls något bra ut. Det jag inte var förberedd på var den känslomässiga våg som skulle slå över mig när jag kom in här. För när jag och mina kollegor gick in i den här byggnaden för att gå på ett möte och vi kom innanför och vi möttes av den här synen. Vi bara tittade upp på det här berget mat. Stannade i steget och var bara en enda tanke, en enda känsla som genomsyrade oss alla där inne, nämligen herrejösses. Det är alltså så här en massvält verkligen ser ut. Det är så här mycket mat som inte är där det borde vara när 4 miljoner människor inte har något att äta. Det var som varenda mun i Somalia var närvarande och det blev tyst i min själ på ett sätt som jag aldrig upplevt tidigare. Och vi mötte World Food Programs representanter som sa, ja ni ser, vi har ju maten och medicinen, vi har fartygen, vi har allt vi behöver för att lösa det här. Men vi kommer förbi piraterna så tar Al-Shabaab oss i hamnarna. Så det enda som kan lösa det här är vad ni kan göra med era styrkor nu. Och där hände någonting. 40 svenska män och kvinnor, mitt helikopterförband, fick ett sammanhang, fick i viss mån ett luft att förhålla sig till. Och det var en enorm känsla i missionen efter att jag hade fått det här. Just insikten om vilken skillnad vi kunde göra. Och jag förstod det inte då, men jag förstod det en tid senare att det var faktiskt i en lagerbyggnad i Mombasas hamn som jag blev relevant igen. Och min organisation, vår verksamhet. När jag tittade mig själv i en spegel några dagar senare så var det någon med ett viktigt jobb som tittade tillbaka på mig. Och en oerhörd känsla som växte i förbandet efter det här. Här ser ni ett fartyg som kommer in mot Mogadishu, Somalias huvudstad, en rent bisarr plats på jorden. Ni ser staden i dis i bakgrunden. Här kommer på ungefär 800 meter på Al-Shabaabs tunga kulsprutor att bära. Skjuter ibland sönder fartyget, döda besättningen. Men här eskorterade vi då med beväpnad helikopter och bordningsstyrka som ni ser till vänster i bilden hela vägen in till kaj. Så att fartyget kunde lasta ur, lägga ut och komma tillbaka en annan dag. Och det löfte som vi i viss mån levererade på var det faktum att vi eskorterade mer än 400 000 ton mat och mediciner in till Somalia utan att en enda afrikansk besättningsman dödades. Det är jag oerhört stolt över att ha varit en del av. Vår fartygsstyrka avbröt mer än 100 piratattacker. Jag vet inte hur många sjömän, hundratals, kanske tusentals, som vi räddade undan att sitta fängslade där nere. Och det är jag naturligtvis också oerhört stolt över att ha varit en del av. Totalt genomförde vi mer än 600 fartygslandningar. Men det jag kanske är mest stolt över att ha varit en del av, det är att ha tillhört den här verksamheten som jag gjorde, Försvarsmaktens helikopterflottilj. För det var inget bra som det var. Och få det här uppdraget. Och inte bara ta oss an det på det sätt som vi gjorde, utan att efteråt inte bara kunna se sig själv i spegeln. Utan också konstatera att alla förbandet också kunde återvända och återse sina familjer igen. Tack! Det var vad jag tänkte berätta för er här ikväll. Är det någon som på något sätt har någon fråga eller fundering som jag kan ta del av? Hallå, är det någon som hör mig? Jag tror inte, du måste läsa på chatten. Okej, då ska vi se om jag kan se på chatten här. Ska vi se. Nu tittar jag på chatten på min dator. Jag vet inte om det kommer in någonting där. Eller behöver jag titta på chatten på min mobil? Lawrence förstår vad jag menar. Nej, det är hemsidor som de ska chatta på. Förlåt, vad sa du?
Den ska vara på hemsidan med video. Jaha. Men det verkar inte kan jag någon. Nej. Nej, men om det inte är något så ska vi inte konstruera någonting, försöka konstruera någonting utav det här. Ja, för de som är intresserade av något mer så, ska vi se här, så finns det en hemsida, sista sidan här, som det finns lite mer att läsa om. Och sen har jag skrivit lite böcker, romaner då, men min senaste bok, Efter monsunen, till vänster här, den kom ut för några år sedan. Den, ja, det är en roman, inte mina illa dolda, min illa dolda biografi, utan den utspelar sig i det här området. Och boken innan evigheten, det är en liten serie det här. De har eventuellt tänkt sig att göra en tv-serie på den i USA faktiskt. Vi får se hur det blir nu med corona och sådär. Arbetet har stannat upp lite. Det kanske kommer igång igen när USA och inte minst på Hollywood börjar fungera igen. Men det är så att säga en annan sida av saken. Om inte annat så får jag tacka för mig.